Hälsa välkomna till den här föreläsningen i kursen Datamålsteknik 2. Och idag så ska det, som ni ser på tavlan, handla om data mining, som är en sån här term som i alla fall för ett par år sedan var ett riktigt buzzword som man kunde läsa om i diverse tidningar. Och det var jätteinne. Och det är fortfarande inne i den betydelsen att det är en bra och användbar samling tekniker som används mycket. Jag har skrivit upp ett antal termer här, data mining, OLTP, OLAP, datalager, beslutsstöd och grejer. Och det jag ska göra nu är att jag ska ge tre versioner av den här föreläsningen. Först 30 sekunders versionen där jag egentligen bara förklarar den första raden här. Sen en 5 minuters version där jag med hjälp av ett litet påhittat exempel förklarar de här olika sakerna. Och sen 2 timmars versionen var den långa föreläsningen där jag tar upp tekniker för hur man gör det. Om vi börjar med 30 sekunders versionen då, data mining. Om man ska översätta det direkt så blir det någonting i stil med gruvdrift i data. Så säger man inte, utan på svenska säger man för det mesta data mining, men man kan säga datautvinning också. Men det egentligen handlar om det är dataanalys, att analysera data för att försöka hitta någon sorts nya kunskaper, nya samband som man inte visste redan. Om vi då är klara med 30 sekunders versionen så kan vi titta på 5 minuters versionen. Vi tar ett exempel med bankkonto. Kan ni se vad som står här uppe? Vi tänker oss att vi har en bank i Örebro. Och så har vi bankkonto som vi har samlat i en tabell som får heta bankkonto. Varje bankkonto har ett nummer, vi har ett belopp, 104 000 till exempel. Vi har ett namn på den som har bankkontot, Charlie. Och så har vi en adress, Adolfsberg till exempel. Och vi ser att det finns ett antal olika personer här som har bankkonto med olika belopp. Och bor på olika ställen, Adolfsberg, Vivalla, Brickebacken. Och det där är en typisk vanlig databas som banken använder för att hålla reda på sina bankkonton i sin dagliga drift. Och när man jobbar med den här databasen, hur gör man normalt då? Jo, för det mesta så jobbar man med ett konto i taget. Bob här vill ha reda på hur mycket pengar han har på sitt konto. Eller Linnea vill sätta in en krona på sitt konto. Ja, då jobbar man med en post i taget, en rad i taget. Så att det är små transaktioner. Och det där med transaktioner, att man gör små ändringar i databasen. Ja, det är just det som kallas online transaction processing. Vanlig databasanvändning som vi skulle säga. Online är bara att man jobbar direkt mot databasen. Det är inte någon batchjobb så att man skickar in en fråga och så nästa dag får man svar. Utan man jobbar direkt mot databasen. Detta till skillnad mot att göra analys av datat. För här så har vi ju de olika personernas konton och hur mycket pengar de har. Det är ju inte någon ny kunskap utan det har vi lagt in i datan också. Men säg att man gör lite omflyttning av datat. Jag tar bort den där och sen lägger jag bara på en sortering på adress. Nu har jag precis samma tabell, det är bara det att jag har, när jag gjorde min select stjärna från bankkonto så lade jag till order by adress. Och kan vi se någonting i tabellen nu som vi kanske inte såg förut? Och om vi tittar på adressen här så ser vi att folk som bor i Adolfsberg, de har mycket pengar. Ja, det var kanske inte så förvånande. Folk som bor i Brickebacken, de har mindre pengar. Det kanske inte heller är så förvånande om man vet hur Örebro ser ut då. Men här då, Vivalla. Ja, titta. Folk i Vivalla verkar ha mycket pengar också. Och det där är ny kunskap, något som vi inte visste redan innan. Och som vi inte kunde se genom att titta på ett bankkonto i taget. Och det här att titta på hela datamängden.
vrida och vända på det på olika sätt för att försöka få fram ny information. Det är just det som är online analytical processing, OLAP, eller början på data mining, att hitta ny information. Normalt då så har man för mycket data för att kunna bara göra en enkel sortering här och se någonting. Så att man kanske gör någon form av aggregeringsfrågor. Vi tar samma tabeller igen och så tar vi och summerar beloppen och även räknar ut medelvärden baserat på adress. Och om ni kommer ihåg grundkursen i databaser så har vi group by. Först gör jag select adress sum av belopp från bankkonton group by adress och sen räknar jag ut genomsnittet också. Och då ser vi också tydligt här att både summan och genomsnittet av bankkontobeloppen är ganska höga för Adolfsberg och Frivalla och ganska låga för Brickebacken. Det här var ganska enkla exempel på frågor. På riktigt då så kommer man att göra kanske mycket mer komplicerade sökningar. Men det är ändå början på det här av data mining. Ett problem som man kan ha om man gör den här typen av sökning i sin databas, det är ju att den här databasen med bankkonto, den är ju skapad för att användas i den dagliga driften av banken. Man brukar tala om driftsdatabaser eller OLTP-databaser. Kunder som vill ha ett kontoutdrag, kunder som vill sätta in pengar eller ta ut pengar vid bankomat. Om jag gör såna här sökningar, ja, nu kanske de här inte är så där väldigt långa och komplicerade. Det kanske tar ett par sekunder eller något att gå igenom alla bankkonton. Men har man många miljoner bankkonton, ja, då kanske det tar minuter att köra en sån här fråga. Ja, det kanske är lite mycket. Men om vi har ännu mer komplicerade frågor, så kan man ju mycket väl tänka sig att det tar flera minuter att köra en fråga. Eller kanske till och med timmar att köra en fråga. Och hur bra är det? Ni kommer ihåg det här med lås och grejer. Någon står vid bankomaten och ska ta ut pengar. Och för att ta ut pengar så måste jag dra bort pengar från mitt bankkonto. Det vill säga jag måste fixa ett skrivlås på mitt bankkonto dataobjekt i databasen. Men det här, summering av belopp i hela databasen, ja, det kräver ju att man sätter läslås på alla dataobjekt. Och ni kommer ihåg det här med olika grader av isolering mellan transaktioner. Att har jag en bank, då vill jag att allt ska vara precis rätt. Det får inte bli några fel och inkonsistenser i databasen. Så att då har man förmodligen krav på att transaktioner ska vara serialiserbara. Man har konfigurerat databasen på det viset. Och för att en sån här fråga ska gå att köra, då måste man ha läslås på precis hela tabellen. Och det betyder ju att när jag står där vid bankomaten och ska ta ut pengar, så får jag inget skrivlås. Det vill säga, jag får stå där vid bankomaten och vänta medan den här summeringen eller genomsnittsberäkningen körs klart. Och tar det någon minut så är det bara irriterande. Tar det flera timmar, ja, då fick jag inga pengar till lunchen den dagen. Så fick jag ingen lunch. Så det kan vara ett problem att köra den här typen av stora analytiska frågor i den vanliga databasen, i den vanliga driftsdatabasen. Och därför så kommer det här med datalag. Man för över datat från den vanliga databasen, samlar det i ett datalager. Det är alltså ungefär en databas kan man säga. Men till skillnad från vanliga databaser så dels kan det vara att man har samlat data från många databaser och sen så kan det vara avsett då mer för analytiska körningar än för ja, vanlig databas. Okej. Den sista raden här också, beslutsstöd brukar man tala om.
data mining, datautvinning kan ingå som en del av beslutsstöd. För beslutsstöd är överhuvudtaget system som man använder för att hjälpa en organisation att fatta beslut. Till exempel banker här, om de nu funderar över var ska vi bygga vårt nya bankkontor. Ja, inte brick i backen, för där har de ändå inga pengar. Vi tar allting av Sverige och driva. Och ibland pratar man om business intelligence, det är också en term. Intelligence betyder ju underrättelseverksamhet, bland andra betydelser. Alltså att samla in och sammanställa data. Om det nu är om var ryssarna har sina militära förband, eller om var man ska bygga sina bankkontor. Okej. Okay. Funkar det som 5 minuter om data mining? Kanske. Då ska vi ta och lämna det exemplet och börja titta lite på hur man gör det. Om vi börjar med att fundera lite på varför vi har med data mining i kursen. Så som jag nämnde då, det har blivit väldigt populärt och inte bara att det är ett buzzword som man gärna svänger sig med, utan att det är användbara tekniker. Och förr i världen, för kanske 10-20 år sedan, så var det ju datorer var väldigt dyra. Och vilka hade råd att samla, bygga upp datalager på det här viset och göra sökningar idag? Och tillräckligt med kraftfulla datorer för att göra det. Det var bara de allra största företagen. Men nu så, ja, även små företag och organisationer kan använda sig av det. Ta till exempel den här banken. Man kan ju tjäna många miljoner som bank på att placera sina bankkontor på rätt ställe. Tar man bara ett par av de miljonerna så kan man köpa rätt mycket datorer för det. Sen är det också så att i och med att analytisk bearbetning av data skiljer sig på en del sätt från vanlig databehandling, vanliga databaser, så är det lite andra tekniker man använder sig av. Så därför behöver vi titta lite på hur man gör. Till exempel så kan det vara att man har andra datamodeller än den vanliga relationsmodellen, för att det passar bättre för den typen av beräkning. Jag ska skriva upp den här termen som jag nämnde också, driftsdatabas. Eller OLTP, databas, online transaction processing. Eller i det här sammanhanget, vanlig databas. En sak som kännetecknar den är att vi har en ganska enkel struktur med tabeller. Och vi har stora mängder data. Databasen uppdateras ofta. Varje gång någon sätter in pengar på ett bankkonto eller tar ut pengar, ja, då måste vi ändra datan också. Och det gör vi med små transaktioner. Jobba med ett konto i taget. Och förutom förändringarna i databasen, att det är små enkla transaktioner, så är det också små enkla sökningar. Hur mycket pengar finns det på konto 712 till exempel? Det är en enkel sökning. Och en grej till här. Konsistens. Alltså det här med att det får inte finnas fel och motsägelser i databasen. I en bankdatabas så är det extra viktigt. Om vi ska kontrastera det där mot vad man vill göra i en OLAP-databas för analys,
Ja, om vi jämför stora mängder data, då kan vi skriva mycket stora mängder data. För att kunna göra den här analysen, då vill man ha alla data som kan vara intressanta. Ta till exempel att vi har ett kundregister. Ja, det vi är intresserade av här, det är förstås alla våra kunder. Men de som har slutat handla hos oss, de kan vi stryka data på oss. Har vi ett produktregister med vilka varor vi säljer? Ja, då vill vi ha alla varor vi säljer, men de som vi har slutat sälja. Radiorör till gamla TV-apparater och sånt. Det behöver inte vara med i databasen. Det är inte så intressant. Däremot, när vi ska göra analys, vill se hur kanske köpmönster har förändrats över tiden eller vad. Ja, då vill vi ha kvar alla gamla data. Och då kan det bli mycket stora mängder data. Inte bara alla data som finns i databasen nu, utan alla data som någonsin har funnits i databasen. Och ibland så kombinerar man ihop flera driftsdatabaser som man vill göra sökningar. Så mycket stora mängder. Vi kan ha en annan och mer komplex struktur på databasen. För det är inte säkert att det här med tabeller funkar bäst, utan vi kanske vill ha något annat. Vi ska se på det vi kallar dimensionsmodeller och stjärnscheman och sånt. Frågorna när vi sökte i databas, små enkla sökningar skriver jag. Jag skriver stora komplexa sökningar. Som inte bara jobbar med typ ett bankkonto på gång, utan alla på en gång. Jobbar med stora delar av datat. Kanske alltihop. Och sen då här med att databasen uppdateras ofta med små transaktioner. Om vi tar de två grejerna här, så är det istället så att databasen ändras sällan. Till exempel kan man göra så att om jag har en separat OLAP-databas, ett datalager, så kanske jag varje natt eller varje vecka eller någonting för över alla nya data från den vanliga databasen. Ja, då är det ju en väldigt stor ändring som görs och sällan. Och man brukar tala om refresh, att så att säga fräscha upp databasens data. När man importerar driftsdatabasens data. Och för det mesta så är det inte så att man ändrar i datat då, utan man lägger till nytt data som har tillkommit. Även det där med konsistens, det är inte så noga att allting verkligen är rätt. Jag skriver inte så noga. Om det är den vanliga driftsdatabasen för banken, då är det ju extremt viktigt att alla bankkonton är precis rätt. Alla behållningar ska vara precis rätt. Här, om jag håller på och tittar på hur skiljer sig mängden pengar som olika stadsdelar har? Eller hur har användningen av vår bank förändrats över de senaste månaderna? Ja, några kronor hit och dit på ett enskilt konto, det spelar inte så stor roll. Och framförallt så spelar det ingen roll att det är exakt aktuella data. Här måste det ju stämma precis att går jag och sätter in pengar så ska det direkt synas i databasen hur mycket pengar jag har. Här spelar det så stor roll, för att man är inte så intresserad av enskilda data på det viset.
Det här är ju en av anledningarna, förutom det där med prestanda och lås som jag pratade om förut, att man vill skapa helt egna datasystem, egna databaser, alltså datalager, för att kunna göra den här analytiska hanteringen på datat. Man pratar om data warehouse, och kom ihåg att ordet warehouse, det engelska ordet warehouse, det betyder inte varuhus, utan det betyder lagerbyggnad, lagerlokal. Så därför är datalager en term som vi använder på svenska. Men data warehouse, den engelska termen, används ju ganska mycket också. Just det, jag ska säga att vi brukar ju skilja på databaser, riktiga databaser och Excel-ark. Men samtidigt, på riktigt om man tittar på, så är det så att ganska mycket analys görs just i Excel. Att man samlar data, man kanske importerar från den riktiga databasen till Excel, någon form av sammanställning, och sen sitter man och vrider och vänder på sitt Excel-ark. Är det bra? Ja, ett problem med det där, det är ju att Excel skalar inte upp. När jag börjar få miljoner rader i mitt Excel-dokument och tusentals kolumner, ja, då börjar det gå långsamt, för Excel är inte gjort för att hantera stora datamängder som en databas hanterar. Och det finns också begränsningar i vad Excel kan göra. Man har ju till exempel den här tvådimensionella strukturen på Excel. Om jag vill ha en tredje dimension, ja, hur gör jag då? Och ytterligare ett problem med Excel, det är ju att man sitter där på sin dator med sitt Excel-ark. Om jag nu har fler personer i företaget eller organisationen som ska dela på samma data, då blir det jobbigt om det är inlåst i Excel. Däremot så är det så att moderna vanliga databassystem som SQL Server eller Oracle, tillverkarna av de systemen, Microsoft och Oracle med flera, de vet ju att databashanterare används även för OLAP-databaser, och därför så har de lagt in funktionalitet som är bra för analys. Vi kommer att se det igenom det sen. Så att moderna databassystem kan egentligen användas både för datalager och för driftsdatabaser. Men det kan hända att man behöver konfigurera dem på lite olika sätt. Till exempel eftersom man inte gör ändringar samtidigt som man gör sökningar. Man kanske importerar data lite då och då. Ja, då kan man kanske ta bort all låsning i datalagret. Ska vi gå tillbaka lite till det här med att köra analytiska frågor i den vanliga databasen och problem som dyker upp där. Vi pratade ju förut om att det är problem med prestanda. En stor sammanställande sökning som låser hela databasen samtidigt som man vill att den vanliga driften av databasen ska fungera. Det är inte så lyckat. Men vi har en del andra problem som vi ska titta på. Jag skriver svårigheter med OLAP, Online Analytical Processing, i vanliga databaser, i driftsdatabaser. Och det första var ju prestanda. Och kanske inte bara prestanda för att man blockerar databasen för de som ska jobba med den i sitt vanliga jobb, utan kanske även för att systemet inte är konfigurerat. Jag har inte gjort index till exempel för just de sökningar som jag tänker göra. Men ett annat problem. Data kan vara utspridda.
i olika databas. Om jag har ett företag och ska analysera tillverkning och försäljning och då hänger ihop. Då kan det mycket väl vara så att försäljningen finns i en databas. Och sen tillverkningen, fabriken har sin egen databas. Och det är inte säkert att det är så lätt då att koppla ihop de här två helt olika databaserna. Dels för att det är olika databaser. De är fysiskt placerade kanske på olika ställen. Den ena i fabriken och den andra på försäljningskontoret. Och ja, det kan vara besvärligt att göra det. Och ett annat problem. Jag skriver data kanske inte är jämförbar. Och då menar jag att till exempel en sak som att priserna i den ena databasen kanske är med moms och priserna i en annan är utan moms. Eller om man tar något helt annat exempel. Jag har tätorter i Sverige och tätorter i Tyskland och så ska jag försöka göra någon analys av hur folk bor i de olika länderna. Och så är det i Sverige så definierar man tätort på ett visst sätt. Du måste bo minst 200 människor, det får vara högst 200 meter mellan husen eller något sånt. Och sen kanske man har en helt annan definition i Tyskland. Så att det, även fast det ser ut att vara samma saker som bägge databaserna handlar om, så är det olika saker. Och ja, då får man förstås importera datat till en gemensam databas och sen vid importeringen konvertera till ett gemensamt format. Så har vi ett annat problem, att driftsdatabaserna ofta är det man kallar för snapshot-databaser. Det som jag nämnde lite grann förut, det här att de beskriver världen som den ser ut precis nu. Vilka kunder är det vi har just nu? Står i kundtabellen. Vilka varor är det vi säljer just nu? Det står i tabellen varor. Varor som vi sålde förra året men inte längre har kvar. Ja, finns kanske inte med det. Medan man då vill ha historiska då. Men man vill ha helst av alla historiska data. Alla gamla data också. Och sen kan man ju ta med det här att de är avsedda, de här driftsdatabaserna, för driften. Driften. Dels det som jag nämnde i samband med prestanda här, att man har byggt index och så vidare för att det ska passa det som man gör i den dagliga driften. Men också hur tillämpningsprogrammen som jobbar mot databasen ser ut. Hur man har valt att, ja, vilka tabeller man har valt att skapa. Ja, även vilka data man överhuvudtaget har brytt sig om att ha med i databasen. Så om man istället har ett datalager, ett data warehouse, ja, då har man tänkt på de här sakerna. Man har samlat ihop data på ett ställe. Man har i samband med att man samlar ihop dem sett till att, som man säger, tvätta data. Så att de får gemensamt format och gemensam betydelse. Man har alla historiska data, så mycket man har. Och man har byggt upp alltihopa för analytiska sökningar. Överför data till ett datalager. Sen är det ju inte bara att göra det där. Till exempel när jag skrev att data kanske inte är jämförbara och att man ska tvätta dem
data cleansing faktiskt. Så det kan gå väldigt besvärligt. Dels för att ta reda på exakt vad datat i de här driftsdatabaserna betyder. Är det med moms eller utan moms? De här olika adresserna som man har kanske. Vad betyder de egentligen? Även en sån sak som nycklar. Jag skriver upp det här. I driftsdatabasen så har vi ett antal nycklar för att hålla reda på olika kunder, olika varor. Men de nycklarna kanske inte funkar så bra att importera till datalagret. Säg till exempel artikelnummer i varutabellen. Är det så att de kanske ändras ibland? Plötsligt får någon för sig att organisera om våra artikelnummer i företaget. Det blev så jobbigt med de här 12-siffriga numren så istället så gör de det till en bokstav och 4 siffror. Eller det kanske till och med är så att vissa artikelnummer försvinner när den varan inte längre säljs. Och sen återanvänder vi samma artikelnummer senare. Då har vi samma artikelnummer som gäller 2 olika varor. Så där måste man fundera på när man överför till datalagret. Och därför så kan det vara bra att inte direkt importera nycklarna utan att göra det vi kallar surrogatnycklar, alltså helt egna nycklar som bara används i databasen. En annan sak som man kan tänka på det är det här med hur saker ändras. Vi såg ju att driftsdatabasen är typiskt en snapshot-databas. Där står det var våra kunder bor just nu. Men om vi vill göra en sökning som handlar om hur personer i olika delar av landet köper varor av oss. Då, bara för att Bengt som bodde i Norrland förut, numera bor i Skåne, så kan vi inte betrakta alla Bengts inköp som att de kommer från Skåne. Så att vi måste hålla reda på historiska data, alltså hur saker såg ut förut också. Och överhuvudtaget att sammanställa data och göra om dem till något som funkar att göra de här analytiska sökningarna. Och sen skriver jag nu annan datamodell. För visade sig att det är inte alltid så bra att använda vanliga relationsdatabaser för analytiska sökningar i datalag. Och vi kommer nu att titta på en annan datamodell som heter dimensionsmodell. Det påminner lite grann om Microsoft Excel. Det här kalkylbladsprogram. Och man kan tycka att ja, men om ni har kört Excel, det blir ju en tabell det också. Inte det också en tabell som relationsdatabas? Nej, det är ganska olika saker. Vi ska titta lite på skillnaderna mellan dem också. För att försöka förstå nu vad dimensionsmodellen går ut på så ska vi ta ett annat exempel. Inte bankkonton i Örebro utan glassförsäljning. Vi tänker oss att vi har ett glassföretag och så ska vi analysera hur glassförsäljningen påverkas av olika saker. Så att vi ska jag fatta någon form av beslut om vilka glassar vi ska tillverka och när. Och så tänker vi oss att vi har en tabell
eller någon form av datastruktur som ser ut ungefär så där. Kan ni se vad det står där? Försäljning per månad. Vi tittar på glassförsäljningen varje månad och så ser vi om vi kan dra några slutsatser av det. Januari 57 glassar eller 57 miljoner glassar eller vad det var. Februari 30 och så vidare. Och det kanske inte är så förvånande att i oktober säljer man inte så mycket glass och inte i november. Och att man säljer väldigt mycket glass mitt på sommaren i juli, det kan vi kanske också tänka oss att det är ganska naturligt. Det som kanske är lite förvånande då, det är att december verkar man sälja mycket glass. Folk köper mycket glass i december, okej, det är spännande att veta. Men vad kan vi göra i vår glassfabrik baserat på det här? Ja, det verkar väl vettigt att inför juli så tillverkar vi riktigt mycket glass. Eller så att i juni månad, eller ja, när nu glassföretagen verkligen tillverkar sina glassar, men vi ska ha färska glassar. Att i juni så går glassfabriken på högvarv och säljer eller tillverkar inte mycket glass som vi kan sälja i juli. Och i november då så tillverkar vi riktigt mycket glass av alla sorter som vi säljer för att kunna sälja dem i december. Det verkar väl också vettigt. Sen förutom tabellen med försäljning per månad så har vi också en tabell som visar glassförsäljningen per glassort. Och då ser vi hur många vi har sålt av varje sort. Gräddpinne 71 stycken, hallonpinne 115, julmuststrut 117 till exempel. Spenatbåt var det inte så många som ville ha, det var 33 som såldes där. Ja, vad drar vi för slutsatser av det här då? Ja, julmuststruten är den populäraste struten, eller glassen. Så att, då tillverkar vi förstås en massa julmuststrutar. Och bautastrut och hallonpinne är också populära. Så att de glassarna ska vi tillverka mycket av hela tiden. Och kombinerar vi det här med den andra tabellen, försäljning per månad. Jag försöker ja, sådär någonting lite snett. Ja. I juni, när vi ska tillverka riktigt mycket glass, ja, då ska vi till exempel göra många julmuststrutar. Och i december, när det också säljs ganska mycket glass, inför december så tillverkar vi många, inte bara julmuststrut, utan hallonpinne och bautastrut också. Och spenatbåten kan vi lägga ner helt och hållet. Okej. Det här är nu två stycken endimensionella beskrivningar av vår glassförsäljning. Här har vi ju en dimension, en tidsdimension, som beskriver försäljning per månad. Här har vi en dimension som är glassort. Men kan vi göra en tvådimensionell beskrivning av glassen? Ja, det kan vi göra. Vi kan göra ett rutnät av det hela, en tabell med dimensionen månad åt ena hållet och dimensionen glassort åt andra hållet. Nu har vi en tvådimensionell uppställning. Glassort på den ledden och månad på den ledden. Och kan vi se någonting här som vi inte kunde se ur de två tidigare tabellerna? Ska vi fortfarande tillverka julmuststrutar inför den stora glassförsäljningen i juli? Ska vi fortfarande tillverka en massa hallonpinnar inför decemberförsäljningen? Nej, nu ser vi ju i den här tvådimensionella uppställningen julmuststruten. Den säljs nästan enbart i december. Det kunde man kanske gissa när man tänkte på namnet och så. Så att om vi börjar tillverka en massa hallonpinnar och vad var den andra glassen? Bautastrut som såldes mycket inför december, då säljs det inte alls i december.
Det är nästan enbart julmuststrut som säljs i december. Så att vi ska inte tillverka något annat än julmuststrut under november inför decemberförsäljningen. Om vi tittar på försäljningen i juli, som var den högsta försäljningen. Ja, där ska vi inte tillverka några julmuststrutar. För det säljs väldigt lite av sådana i jul. De såldes ju bara egentligen i jul, i december. Så att vi ska akta oss för att tillverka julmuststrutar i juni. Och det där var ju någonting som inte syntes när vi tittade i de två tvådimensionella uppställningarna. De två endimensionella uppställningarna. Vi behöver den här tvådimensionella uppställningen för att kunna se det. Och innan vi tar last så ska vi då säga att är det där en tabell i en relationsdatabas? Och nej, det är det inte. Det här är mer som ett Excel-ark. Ni ser att vi har ett antal kolumner på det här viset. Ja, det påminner om en relationsdatabas. Men här då så ser vi att vi har namn inte bara på kolumner utan även på raden. För vi vill kunna göra summeringar, eller vi vill kunna göra summeringar så här, dels kolumnvis och dels radvis. Och det här är ju inte någonting som en relationsdatabas, en tabell i en relationsdatabas, är gjord för att klara av. Det skulle gå att bygga en sån här tabell, men det blir väldigt opraktiskt. Man kan ha då 12 kolumner i sin databas som heter januari, februari, mars och så vidare. Men ni kan ju föreställa er att skriva en SQL-fråga som till exempel tar fram vilken månad säljer vi mest av julmuststrutar. Det blir ju jättejobbigt att skriva en sån fråga. För att ja, det är inte meningen att man ska jobba så med relationsdatabas. Så vi kommer att se att ska vi stoppa in det här i en vanlig relationsdatabashanterare, då får vi göra på något annat vis. Men det här visar principen med det här, den här dimensionsmodellen. Att vi jobbar med dimensionen. Vi kan lägga till ytterligare en dimension. Det är ingenting som säger att vi måste nöja oss med två dimensioner. Säg att vi är intresserade av var någonstans de här glassarna säljs. Till exempel för att kunna göra sökningar som visar hur försäljningen i Kumla ändras året om. Eller att om försäljningen av glassar i olika delar av Sverige är olika. Ja, då kan vi lägga på en ortsdimension här. Var någonstans såldes glassen. Men då går det inte att rita upp det som en sån här tabell. Utan då måste vi ha någon form av naturligtvis då, tredimensionell struktur. Och det där, trots att det egentligen inte är en kub, så kallar vi det för en datakub. Men det pratar vi mer om efter.